Tage Erlander inför valet 1966. Herr Erlander, antar att ni träffar ett ungt par som ber om råd. Jag förmodar att det hände också i verkligheten. Och de vill gifta sig, men de har ingen bostad. Och de är heller inte rika. Vilket råd ger ni dem då? Ja, de får ju ställa sig i bostadskön givetvis. Det är den enda tröst som ni kan ge dem, att stå där och, om de är ett normalfall, vänta 10 år kanske om de bor i Stockholm. Om de bor i Stockholm och vägrar att ta någon bostad utanför Stockholm, blir det nog så. Är det inte en klen tröst för ett par i början av 20-åren som vill skapa sig en framtid tillsammans? Det är givetvis inte tillfredsställande, men det finns ju bostäder utanför, på kortare sikt. Blev 88 år.